lite grann om min resa till att älska min kropp. Vart jag har varit, vart jag står idag och vart jag är på väg. Ni som har följt mig en tid via bloggen eller sociala medier vet att det började med att jag inte var bekväm i min kropp beroende på hur den såg ut och storleken och sådana saker. Jag började fråga mig själv vad jag egentligen vill känna. Och jag ville känna mig vacker, jag ville känna mig snygg och härlig och belåten i min kropp. Och så liksom började min resa. Och jag märkte också att jag kände det här när jag hade yoga. Och när jag mediterar och när jag är i Indien. Så hade jag den här känslan. Så jag förstod att någonting som var viktigt för mig, det var också att väva in, inte yogarörelserna, utan framförallt andligheten. För det är andligheten som gör att jag höjer min självkärlek. Det är andligheten som gör att jag blir mer nöjd och tillfreds med mig själv, med min omgivning och liksom med livet. Så jag börjar liksom sätta ihop de här två. Att för att jag ska få det resultat jag vill ha, alltså vara belåten och känna mig härlig och snygg i min kropp, så behöver jag koppla på andlighet. Och jag ser tillbaka till mitt liv att jag har alltid varit andlig. Man kallar det andlig. Eller jag har alltid förnimmt en närvaro. Jag har alltid haft den förmågan eller gåvan av att känna energier. Och känna när en närvaro av någonting annat är nära oss. Och hur närvaron är i min egen kropp och i andras liv och sådana saker. Tänker mer att kan känna av hur andra människor mår kanske, eller vad som föregår i en relation, eller vad som föregår i ett rum. Lite om det är andligt eller om man är högkänslig, både och, det vet jag inte. Men jag vet att jag har haft den här förmågan hela livet. Men jag har också inte tappat, men kanske valt att gå ur den här kontakten med den här närvaron. Och jag ser att vissa skeenden i mitt liv, kanske när jag var, framförallt när jag var yngre, men jag har varit med om någonting obehagligt, någonting som har varit som ett trauma för mig, då har jag också märkt att jag har gått ur min kropp. Alltså det är som att jag har övergivit kroppen och distanserat mig från det jag upplevde och det jag kände. Så det blev som en då, som en överlevnadsstrategi, att om det hände någonting obehagligt med min kropp eller i min omgivning som jag tyckte var läskigt, så distanserade jag mig från det för att inte vågade stanna och vågade känna och vågade närvara fullt ut. Och jag förstår ju nu att det blev ju också på sätt och vis att jag övergav min kropp, för kroppen blev kvar, men jag liksom drog mig undan, distanserade mig. Och jag kan märka än idag om det är obehagliga situationer eller om det är någon konflikt någonstans eller så, om jag väcker någonting i mig som gör mig rädd, då kan jag märka att jag också liksom vill backa ur situationen. Jag märker också att när jag är stressad och har mycket runt omkring mig eller stressigt i livet helt enkelt, då är det också lätt för mig att distansera mig från kroppen. För liksom det är som att kroppen då signalerar och ropar efter vila, återhämtning, men jag har ju ett stressat schema, så jag har inte tid att lyssna på det, så det blir istället för att jag är närvarande och lyssnar och verkligen hur kroppen mår och vad kroppen ropar efter, så är det mycket enklare att distansera sig. Såklart inte enklare i längden, men som en dålig strategi som bara har befäst sig, så bevana kanske. Så det, den här resan att älska mig själv har liksom också blivit att jag behöver lära mig att vara närvarande i min kropp hela tiden. Även när det känns obehagligt, även när stressen bara trycker på, eller ångesten känns, eller vad som helst, eller jag är med om någonting obehagligt i min omgivning, så det är då om någonsin jag behöver stanna i min kropp. Tänk på våra barn är med om jobbiga saker. Vi ska ju aldrig komma på tanken att överge våra barn i hemska situationer. Men jag överger min kropp då. Det är som att jag springer och gömmer mig under en sten.
Så att våga stanna kvar, våga vara i min kropp hela tiden. Inte bara på yogaklass och meditationer och det jag njuter, utan hela tiden. Det är min resa och det är det jag tränar mig på varje dag nu. Jag vill vara närvarande i min kropp. Jag tror att det är meningen att vi ska vara det. Jag tänker liksom att vi har en kropp och vi har ett sinne och vi har en själ. Och de här tre behöver varann. Sinnet har ju ingenstans att verka om inte liksom den har kroppen med sig. För det är kroppen som ska vara den som genomför det sinnet vill eller så. Förstår du? Man behöver kroppen. Och sinnet behöver också lära sig att ta hänsyn till kroppen. Så att den också får bestämma takt och tempo. Och uttrycka sina behov. Och så tänker jag att kroppen är ju för det här livet. Men själen är ju evig. Så själen vill ha kommit in i min kropp och i din kropp för att uppleva det här livet. Och då är det ju oerhört sorgligt om jag går viss tid eller större delen av tiden distanserad från min kropp. För det betyder att själen liksom inte får komma in och inte får ta del av allt den vill ta del av. Det är en sak att vilja ta del av alla de här njutbara sakerna. Som nu när jag sitter utomhus, fåglarna kvittrar, sirenen doftar och känner värmen mot min hud. Då är det enkelt att vara i kroppen och njuta. Men är det någonting obehagligt så kan det vara svårare att vara kvar i kroppen. Men jag tänker så här att jag behöver lära mig att vara i kroppen hela tiden. Om jag inte vågar vara kvar i kroppen när det är någonting annat som sker, så tror inte jag att jag har förmåga att verkligen njuta heller av min kropp. Och jag kan se det som att jag liksom att jag behöver ta plats i min kropp. Lite som jag gör under yogapass, då kan jag känna att nu fyller jag ut ända ner liksom i tårna, ända ut i hårstråna. Fyller jag ut min kropp. Jag bara landar i min kropp. Och det är så härligt. Men sen kanske någonting yttre händer eller någonting annat händer och så känner jag, oops, så liksom är jag liksom inte där hela tiden. Men jag vill vara där hela tiden. Jag vill vara i min kropp hela tiden. Och jag vill inte känna att jag går i och ur, utan jag vill ha som mål att jag ska smälta samman med min kropp. Att jag ska smälta ihop med min kropp så att kropp, sinne och själ får bli ett det här livet. Så att jag kan gå runt med en känna att kroppen är en trygg plats. Den är en kärleksfull plats. Och det, när jag är i kroppen liksom, jag verkligen kan ta till mig allt som livet har att ge. Så det gick från utseende och skönhet och vikt och sådana saker. Men det jag är idag nu är att för att kunna ta del av allt det där som jag vill. För jag älskar skönhet verkligen. Jag gör verkligen det. Alltså, jag älskar det. Jag ser skönhet i människor. Jag ser skönhet i naturen. Jag ser skönhet i saker och händelser och allting. Så jag älskar skönhet. Men hur ska jag kunna ta in all underbar prakt som livet har att ge mig om jag inte är i min kropp? Jag behöver ju sinnena för det. Jag behöver ögonen, öronen, känslan, doften. Jag behöver alla mina sinnen för att kunna njuta av skönheten. Så mitt mål är att smälta samman med min kropp. Att vara i den hela tiden. Så som jag gör under ett yogapass i meditation. Så som jag gör när jag liksom är på mina andliga resor. Ska jag väl säga att det är mer eller mindre så. Meditationsresor i Indien. Jag känner att jag kan ha den här närvaron hela tiden. Där vill jag vara också. I mitt vardagsliv, i mitt arbetsliv, med min familj. Jag står och steker köttbullar med barnen. Det finns väl inget vackrare att ge mina barn än min fulla närvaro. Och för att jag ska kunna ge dem min fulla närvaro, då behöver jag vara i kroppen. Det behöver vara i kroppen. Jag kan känna min mammas närvaro. Hon har dog för några år sedan. Jag kan verkligen känna hennes närvaro än idag. För jag är medial. Jag kan känna henne, att hon är med mig. Och jag kan
höra vad hon säger ibland till mig. Jag kan liksom kommunicera med henne. Men jag har ju medial förmåga, så det är därför. Men annars är ju hon distanserad från mitt liv. Mina barn kanske inte upplever henne alls, så jag vet att hon är här. Så det är lite samma sak med mig och min kropp. Jag kan ju vara här själsligt. Men för att kunna ge den gåvan till mig själv och till andra av mig själv. Alltså ge mig själv till världen, så behöver jag ju kroppen just nu. Jag behöver kroppen, jag vill vara i kroppen. Det är kroppen som är templet. Men det är ju bara mitt tempel om jag behandlar det som ett tempel. Så om jag ser det som en helig plats. Jag känner att den är gudomlig. Jag kan inte hålla på och leta fel på den. Jag måste liksom börja se att den har så mycket att bidra med. Och att jag har så mycket att vara tacksam för till min kropp. Mm. Så där är min resa just nu. Jag vill smälta samman. Jag vill vara i connection med min kropp. Hela tiden. Kropp, sinne och själ. Och jag är inte där hela tiden idag. Jag tränar mig och jag väljer att jag vill vara där. Och jag vet att jag kommer dit. För jag vet att det gudomliga hjälper oss. Jag vet att min själ kommer hjälpa mig med det jag vill. Så jag vet att jag behöver inte komma på allting själv. Jag kan ha min önskan, min intention. Och lita på att livet och processen och allting för mig dit. Så. Tack för att du tittar. Tack för att du följer. Jättefint.